The Jinx. Hallå! The Jinx och välkomna till Sky Factory 1. Oh yes, hörni. Gillar ni Sky Factory? Glöm så fallet att prenumerera. Glöm inte att trycka dem upp. Glöm inte ringklockan. Hörni, vi kör igång idag. Hörni, jag tänkte så här. Att vi har två saker ska göra då. Eller tre saker blir det. För det första så ska vi bygga trådlös ström till den här. För jag tänkte alltså, det här batteriet laddas ju upp. Men antingen så storar man ström eller så skickar man ut ström. Jag vet inte, det funkar jättekonstigt den här. Men de här maskinerna som vi har här i alla fall, de ger oss, det ger oss ström. Men för att vi ska få ström till den där och till den där så måste vi dra pipes. Och jag tänker att kan vi göra det trådlöst så blir jag skitbra. Men vi har mer saker vi måste göra. Så ganska snabbt ska vi göra två stycken maskiner. Eller inte maskiner, men två stycken farmar. Så att om vi... Jag vill ha två sådana, tror jag. Vi sätter de farmarna här. Vi börjar med den. Vi måste sova. Det vi måste göra, vi ska nämligen göra solsand och vi ska göra slime. Det är de två sakerna vi behöver göra. Och för att göra det så måste vi ha spores. Ancient spores, då har vi där. Två stycken. Så vi börjar med en sån. Gör vi så blir det en mycelium. Men det som också blir det är att om vi sätter en sån på där, lägger vatten i den där, så kommer det faktiskt att bli... ska vi se här. Om vi kan göra så där. Vi ska pipa in... Nu ska vi se här. Vattnet kommer komma in härifrån. Ja. Jag tror att om tusen vi kan göra så här. Att om vi tar... Jag gör en sån här maskin. Och sen bygger vi en likadan sen. Boom. Boom så. jag försöker liksom tänka ut hur vi ska göra det här. Om vi sätter en sån där. En kista där. Här vill jag ju då ha vatten. Så att sätter dem så. Har vi någon vatten här? Vi hämtar vatten. I den här. Två sådana. Då blir det en oändlig vattenkälla. I alla fall där. Och... nu har jag massor med grejer på mig. Nej. Så måste jag göra. Så där. Och så där. Om vi då kan ta item, energy... Vad fasen har jag utav mina sådana då? Flodkabel. Här har vi två stycken. Kan vi använda de här kanske? Om vi sätter den där. Vi kommer under där. Det kan vi fasen inte. Så om vi tar bort den. Vi gör så. Det får vara så. Om vi kommer ner under härifrån då. Upp. Nej, vänta. Jag trycker fel. Så. Vilken jäkla tur. Den tar vi bort. Så. Det innebär ju då att vi får witchwater in i den. Och vi gör en item cable. Så. Och så. För när vi, om vi kollar solsand, solsand, vad som krävs på den, så är det sand i witchwater, ge oss en sån.
Så om vi då tar en sand. Så länge. Om jag smackar in en sand där, så blir den sån direkt. Så att om... Nej men snälla. Så, där. Vi lägger in dem så. Där. Och så. Vad händer? Nej! Då åker den ju ner. Så att den ska vi inte ha där. Så. Den ska vi bort så. Så. Så den är ju från det hållet. Så den ska vara där. Så här kommer jag solsänd. Den suger upp vatten. Och den här då. Se! Är det där? Ah, det är filter. Så, så där har vi solsänd. Så, så den åker in här. Så att jag ska göra en sån till här. Så att sen jäkla ska vi testa. Ska vi bygga trådlös ström. Så där, jag har en sån här till. Jag kopplar ihop de här så att egentligen skulle vi vilja flytta den här vattenkällan typ här i mitten. Men där funkar jag skitbra. Den fyller på, den fyller på. Och sen så ska vi då lägga in bone meal på det. Så om vi tar bone meal in i den här, boom, så får vi slimeblock av den här. Så om vi kollar här nu så kommer vi kanske se ett slimeblock bara pluff. Sen är det blinkat i grönt och vi har en slime. Så att en sån ger oss ett slime. Så att det är fantastiskt. Hörrni, vi ska göra lite mer. Vi ska ha trådlös ström till den där. Så att det finns någonting som, som heter, om vi söker på cell, så har vi de här. Dimensional cell. Den kostar lite grann, dock. Vi ska se om vi kan tillverka den. Jag ska bara slänga av mig lite bös. Så det. Så det vi behöver ha. Vi behöver ha lite sådana. Vi måste ha lite sådana. Och vi måste göra sådana här. Så att vi behöver göra sådana. Jag tänker att vi ska ha tre sådana här då ju. Guld nuggetsar, det hade vi på oss, va? Två stycken, så att vi behöver ha mer guld. Så det där blir skitbra. Massor med nuggetsar här nu. Så hur många sådana här kan vi göra? Vi saknar järn. Men jag börjar få sa jag någonting nu som jag inte skulle säga kanske? Jag börjar få ihop mina grejer. Men jag har tagit med tusan inget järn. Du, jag kan lägga, de kanske ligger i den här. Där. Jag visste att jag hade igen. Så, jag tror vi behöver ha en, två, tre. Vi behöver göra tre stycken sådana här. Så. Och så saknar vi de där. Och de har vi där. Så då kan vi göra en, två, tre. Tre stycken sådana. Men, för att vi ska göra det trådlöst också då ju, så behöver vi göra sådana här. Så då ser vi redstone kan vi ju, det fixar vi lätt. Vi behöver ha tre sådana här. Men vi behöver ha papper. Papper kan vi göra med sugarcane. Sugarcane kan vi inte göra än, utan vi måste ha någonting som heter sugarcane. Sugarcane seed. Och den får vi om vi sivar sand. Och då har vi 5% chans att få en. Jag tänker, vi sover. Boink. Så om vi då gör, om vi tar en sån här, så borde vi kunna riva den där. Inga problem. Men frågan är om vi kan få en sån seed. Är det så här vi gör? Ja visst, fasen är det så här. Men vi får ju massor med andra bös också, vilket jag inte gillar. Där. Fick vi någon? Sugar cane seeds! Vi tar alla fyra. Tack så mycket, tack så mycket, tack så mycket. Har vi något som är nära vatten här? Kan vi... Kan jag bara få...
komma. Nej, den där skulle jag inte göra så på. Mitt nöt. Var är de någonstans nu då? Där, dirt. Kom igen! Ge mig dirt. Där, tack. Så, nu kan vi nog sätta dit dem. Titta! Och jag tror inte vi kan göra så. Men frågan är om vi kan bonmilla dem. Frågan är... Vänta lite nu. Cell. Om vi gör så här. Tre stycken ger oss tre stycken. Vi behöver ha tre stycken. Vi behöver inte odla upp då ett skit här. Vi kan göra så. Och sen... Ja, så mycket bös på mig. Så det är sjukt. Det är så sjukt, hörni. Jag vet inte om jag sa det innan. Men gillar ni... Det här, så glöm för guds skull inte att trycka en tumme upp nu. Jag vet att jag måste göra ett... ett Emmy-system. Och det kommer jag göra alldeles strax. Inte idag. Men så. Där har vi dem. Så. Redstone. Redstonen plockade vi ut. Där. Stopp. Boom, shakalak. All right. Lite trådlös ström. Så okej. Okay. Den vi ska ha som master då ju. Vi tar bort den här. Boom. De här håller 1 miljon RF. Så de funkar som ett batteri också. Så att vi sätter in den där. De går ut och går in i den där. Vi talar om att in och ut på alla sidor. Det kan vi se här. Owned by Jinx. Input output 5000 RF per tick. Det är skitbra. Och då ser vi att den lite laddar den upp där. Men de här verkar ju som de här drar någonting. Någonting här. In. Vänta nu. Den här. Vänta, kan vi inte använda en sån här? Men i alla fall. Om vi sätter dem där. Så... ser vi här att de är länkade till nummer 6. Det innebär att nu, om vi tar den här till exempel. Och så pluttar vi bort de här. Hoho! Jaja! Och sen så tar vi inte den, men den där. Sätter den där. Och så tar vi den här och... Är det där vi sätter den? Nej. Där. Och ser ni att den här länkas upp med så. Länk 7, länk 6. Ah! Jag har gjort fel nu. Hur kan jag länka den här tillsammans med den? Länk 6, länk 7. Oh, måste jag göra en sån till nu? Do I need to do another sen? Nej. Skit. Men. Kan vi inte? Kastar vi ut den så? Vänta. Länk, länk, så. Titta, jag slapp det ju. Bra. För då kan vi nämligen ta den som är här borta också. Titta under. Ni ser. Vi har ingen ström på den här. För att den här mobsen är ju helt... Så. Så då kan vi ta den här. Boop. Sätta den där. Den här ska out. Och den ska in där. Boom! Power! Nu ska vi se. När de försvinner här nu. Om vi tittar på minimappen. Bör de försvinna. Och den är på. Frågan är varför inte de... Varför de inte dör. Den här är inte full. Och den är inte full. Och vi har ingenting där i. Den har ström. Show working area. Den går ju här ju.
Den där var lite knepig. Den, nu är strömmen... Den är helt borta. Strömmen är helt slut. Och då är frågan om vi då använder allt. out. In out. Ah, vet ni vad? Vet ni vad? Jag måste tala om att den där ska jag ut därifrån. In i den här. Nu dränerar jag. Och nu dör de. Nu är de borta. Så det är ju precis så här vi ska använda. Så det är så vi får använda den. Den här tror jag inte heller. I och med att vi inte har markerat ut den så. Så den här bör ju då få ström. Väl? Out. Nu så. Den får ström. Och våra sådana här producerar. Så nu har vi. Den här producerar tillräckligt mycket då för att driva det här. Den driver den där. Den driver den. Och vi behöver aldrig mer slänga in en kolbit i någon av dem. Har vi någon mer som går på ström? Det är ju den här. Det är ju faktiskt den här också. Men den får jag ta off-cam. Hur har det gått här? Vi har nästan en stack där. Vi har solsen där. Så att... solsen måste vi också köra i den här sen. För när vi gör det... Om vi till exempel tar solsen på den här nu. Nu kommer det säkert... Vi gör så här. Att om vi tar redstone där och där. Jag vill att den här ska bli full. Så att vi ser i den här vad vi får för någonting. Så smacka in solcellen där. Så kommer de där. För att när vi nu gör det här. Så får vi kolla. Exakt det där jag ville ha. Nether quartz, nether wart och soul dust. Så det är därför vi gör de här. In till solcellen. Och här... Det ska vi ha till andra grejer. Hörrni, gillar oss lite idag. Glöm inte att prenumerera, glöm inte att trycka en tumme upp. Och glöm inte ringklockan nu, för det här var ett riktigt roligt avsnitt. Hoppas ni tyckte det med. Vi ses i nästa avsnitt. Ha det bra!